Jag håller på det parallellt. Det är någon som blir stark, så jag hjälper till det. Det kan göra det här från tidigt.
Oh my god, det var verkligen som flyget. Alltså det flög verkligen. Nej, du har gjort på det här. Fan. Polisen har varit här nu. Fan, vilken tur den kom hit alltså. Men du får den gjorde ju en fin volt i kamera. Vill det i alla fall. Du var försiktig med dig. Fick någon på film? Ja, jag tror jag fick med i parallell. Där nere, där nere. Du måste ha det på en dropp också. Jag måste se. Det var fan.